Välkommen till min lilla lya, vislya. Och Nils Ferlin. På förmiddagen hade, eller nu i morse, hade kontakt med Björn igen när vi körde Zoom. Och det är ovärderligt att få liksom öva, att vara allsångsledare för Björn. Så vi kom fram till många detaljer som jag måste fila på. Men här sjunger jag vidare på mina Nils Ferlin och idag blir det Arendorf. På Arendorf tid, då himmelen vid, ja då var stjärnorna nära att se. Det var glädje och skratt, blev man haffad en natt, var det ingenting särskilt i det. Det var uppåt, det kan jag förkunna, fast man bodde ibland i en tunna. Och man frös och man svallet, men man klarade allt. Det var ingenting särskilt i det. Nu är tillvaron hård, så på gata som gård, så på krog som på pilsnercafé. Man får sitta så tyst som ett träd och en byst, kan vi se något särskilt i det. Nej, på Arendorf tid fick man andas och med grevar och friherrar blandas. Men var man dum i sin tryt, ja då åkte man ut. Det var ingenting särskilt i det. Ja, det var lustiga år och med slätkammat hår nivelleringen gjorde entré. Och så blev det så här, vi är lika som bär, jag ser ingenting särskilt i det. Folk betalar sin skatt och är snälla, fast den inte ett skvatt originella. Nu är det tillvaron platt som en nedsutten hatt, jag ser ingenting särskilt i det. Ja, man lever och tär på den kropp som man bär. Och så ligger man där 1, 2, 3. Och så fraktas man bort i en billig transport. Ingenting särskilt med det. Om en fågel en drill ville drilla, på ens färd var det inte så illa. Men om prästen är skral och drar in på ens tal, är det ingenting särskilt i det. På Arendorfs tid av Nils Ferlin. Tack för idag.